Både Carter och Timmons ser ut att göra bra första sträckor. Jamaica, ingen lysande växling. Jag tror den amerikanska är aningen bättre. Det är ganska jämnt mellan de båda lagen på bortre långsidan. Och båda lagen klarar också den växlingen helt okej. Och nu springer Johan Blake fantastiskt bra. Jamaica är redan i en liten ledning och så faller amerikanen! Och det blir rena defileringen för Jamaica, för Usain Bolt. Silvret går till Frankrike. 37-04, det är världsrekord!